lyft där och sen lyfter du som jag gör. Ställ dig precis som jag gör. Jag har ingen grepp här borta på servett för du. Men jag kan du inte hålla under? Men jag fattar fortfarande inte vad fattig. Ser du var jag håller någonstans? Jag håller på kanten. Kan du inte göra det? Nu? Ja. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av min flyttserie. Jag har ingen aning om hur många avsnitt det här kommer vara, men ni kommer få följa med mig från start tills jag flyttar in i min lägenhet. Det är lite fix som ska göras, det är lite saker som ska handlas in och lite annat smått och gott. Så ni kommer få följa med mig i olika avsnitt ända tills jag flyttar in. Och du får jättegärna prenumerera på kanalen om du redan inte gör det. Det skulle uppskattas jättemycket och det hjälper mig jättemycket. Så klicka bara in den röda knappen. Tack som fan. Men jag tycker vi sätter igång. Ska du säga något? Okej, ja jag ska säga. Del 2 av flyttvlogg. Del 1 har jag inte ens spelat in än, men jag tänker spela in del 2 först. Fan vad sjukt det. Ja, det är sanningen. Jag jobbar framåt här. Så ni har uppenbarligen redan sett i del 1 lägenheten, för då har jag visat den och allt. Nu ska vi rulla mot Ikea. Vi ska köpa köksgrejer. Så vi rullar mot Västerås. Prenumerera på kanalen om du är ny. Tumma upp den här videon. Följ med mig på min flyttresa. Jag vet inte, det är säkert folk som kommer tycka om att titta på det här. Så jag hoppas det att någon bryr sig om det här. Vad kan det vara, 5000 kanske? 5000 views. Nej, men det blir lite flyttvloggar. Så det blir bra. Så vi kickar mot Västerås. Vi drar in på Ikea. Vi shoppar loss. Jag vet inte vad, jag har fått en lista av morsan och sen har jag skrivit ner lite själv. Igår kollade jag igenom. Jag var i pappas kök och kollade igenom allt han hade i köket. Så skrev jag ner på en lista så jag vet vad man behöver ha. Och Villa och Felix som sitter där bak har ju också flyttat hemifrån. Så ni får ju ge mig lite tips om ni sa. Ja, då är vi framme på f***ing Erikstund. Minns ni, Ville, visst var du med när vi körde? Vi körde i Koreuma förut. Så vart vi utskickade för de trodde att vi skulle övernatta. Vem är det som lägger upp såna här Instagram-bilder när jag sitter med en kompis här? Den gusten. Han står mitt framför dig. De enda bilderna Lukas har på Instagram när han sitter såhär. Vem är Lukas? 13! Vem är det? Shit, Filip. Vem då? 48. Det var ju 40 minst. Jävla störda. Kommentera ni också som tittar, vad är det man behöver ha i en lägenhet? Skriv lite tips, för jag vet inte. Så jag har ingen aning. Jag har ju bott liksom nere i farsans källare i 2 år snart, så jag vet inte riktigt. Nu startar ett nytt liv här, jag måste ha lite grejer. Kommentera vad ni, vad man kan ha. Lukas, du går inte att skaka så här nu, håll inte ordentligt. Svär på allt eller ordentligt. Är det 3 olika? Ja, det är det. Det är samma stekpanna som du har här, bror. Ja, som att ta bort den. Jag måste ju fan ha ris till orten, man. Nej, alltså, vi tar bort en så tar ja. Den en sån. Då är det 2 Ja, en liten emellan en stor. Ser du bäng, Ville? Ja, bra. Och en stekpanna, då tog vi bort den. Vi tar bort den. Fast jag tror den där är ju silvriga, men då har du i alla fall en silver och en svart stekpanna. Ja, det är, som ni märker, det är Ville som handlar åt mig här. Jag har ingen aning. Här jag har jag lite på Ville. Så här måste du ha. Det här är ju fina grejer. Fucking ammos alltså. Helt ärligt. Sen passar man här. Här finns en stekspad. Här har du, det här måste du ha. Jag köper en svart. Det ska jag inte ha nu. Med el. Exakt, jag ska svart. Riv igen, har riv igen. Ja, det tog jag, kasta igen. Men beställ ett samma. Här lite. Men här, äggskalor måste man ha. Men jag har de här. Alltså. Här, Ludde, vet du vad vi säger? Vet du vad vi säger? Hej då, sen kan du dra halt sen på allting du köper. Nej, vi ska ju vlogga allting här inne. Men det har gått 10 minuter, vi har kommit till fucking sax här. Ja, men vi får ju pausa lite, men vi får ju fortsätta. Det... Ja, en sån här, ja, jag pausar nu när vi kommer till... Ja, vi behöver en till vagn alltså. Vi är typ klara med första delen nu. Köksdelen. Vi har inte börjat. Som ni ser är det ju proppfullt redan. Så antingen får vi trappa ner på vad jag plockar i, eller så får jag... Jag måste fan bocka av allt jag köpt nu, så får vi se här. Glas har jag inte köpt, bestick har jag inte köpt. Glas, bestick, tallrikar. Det är väl typ det som är kvar. Jag skojar! Säg dem då. Vad ska jag säga? Men säg, du vill ju... Vad skulle han följa? Ja, Felix H på Instagram. Jag glömmer aldrig bort när Max hela tiden tjatar bara. Eller min bror på Instagram. Ja, det vart lite köksgrejer om man säger så. Tjej! Vilken... Ja, vi ska till minus 1 va? Jalla, har du något att säga när vi stänger av eller? Ja, allt det... Allt det här. Ja, det är bara till köket. Jag kommer ju göra 17 000 jävla flyttvågor alltså, för det kommer aldrig bli klart. Nej, men helt ärligt, det kommer nog bli i alla fall 5 stycken om jag ska vara ärlig. Allt det här, Ville. Ja, det kanske är mer. Ja, allt det där, Ville. Ja, sen har jag byggt bort den, men jag tar det här. Fy fan, vilken dålig parkering du drog alltså, helt ärligt.
Jag vet inte hur många dagar jag har hållit på egentligen. Vi har hållit på väldigt många dagar nu. Men det är säkert dag... Vad är det för dag idag? Det är torsdag. Är det... Ja, det är prick 2 veckor sedan jag fick nycklar till lägenheten. Jag kommer väldigt långt. Ni ska få se. Jag har mycket updates för er. Lukas! Visst är det imorgon då, studenten? Vad gör du då då? Arbetslös? Fucking bror. Jag drar till lägenheten. Ja, det är det också. Därför ska jag och farsan försöka jobba på bra idag. För som ni hörde, Lukas... Oj, nu har det jätteljust. Oj, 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 vad ljust det blev. Så, Lukas tar studenten imorgon. Är du ny får du jättegärna prenumerera. Tumma jättegärna upp. Så kommer du med delar av flyttvloggen. Jag ska ta med lite hinkar för vi ska blanda bruk sen och lägga klinkergolv i hallen. Och sen är soppink. Och kolla vädret. Solen skiner. Fåglarna kvittrar. It's a good day on planet Earth. Och jag måste tvätta min bil. Jag har inte tvättat bilen så jag köpte den. Åh, vad varmt. Kan vara en av de varmaste dagarna i år. Fy fan varmt det är bilen. Men jag har inte tvättat bilen så jag köpte den. Det är ju riktigt dåligt. Hur fan kan jag inte gjort det? Okej, börja med här. Celsius bars. Jobba bars. Och här måste jag ställa in den i frysen. Här har vi Cola Zero eller Pepsi Max. Vi har bars. Vi har godis. Så här ser köket ut just nu. Vi lägger alla jobba grejer här liksom. Men ni ska få se lite golvet för vi har lagt lite grann. Först och främst har vi målat överallt nu. I hela jävla huset har vi målat. Dörrarna har vi målat. Ni vet att det var lister förut jag snackade om. De har vi tagit bort och målat. Så dörren är helt vita. Målat garderobsdörrarna och tagit bort listerna på dem. Målat vitt inuti garderoberna. Målat här hela sovrummet. Det är lite mörkare vit färg än vad det var innan. Det är väl enda skillnaden typ. Det är lika i taket också. Så det, alltså färgen den är lite mörkare än vad förra vita var. Jag har tagit bort, eller varför, jag fattar inte varför jag säger vi, för det är typ farsan som gör allting. Jag är bara med som stöd. Men han har plockat bort uttagen, för vi har beställt, nu sa jag vi igen, skitsamma, jag har nya uttag. Jag vet inte vad de kan vara. Jag har beställt hem massa nya uttag till allt, till överallt, så att det är min, så de är nya och fräscha. Eluttag. Knappar. Ännu mer knappar. Men allting ska vara liksom nytt och fräscht. För de knapparna i hela taget sitter på nu är fett gamla. Så jag vill snygga till dem med allt nytt sånt. Och här har vi då golvet. Som vi har lagt hittills. Jag personligen tycker det är jävligt nice. Här kommer jag sitta och liksom sätta upp den. Här kommer jag ska lägga lite till nu. Men här kommer vi ha sätta upp en DJ-bord. Podcast. Här har de bytt uttag förresten, så här är ett nytt. Det här är det nya uttaget sitter nu och sen sitter det ett nytt här också. De nya tycker jag är jävligt mycket mer fräscha än de förra som satt. Jag ska lägga på det här sista golvet nu. Klarar jag själv? Det vet jag inte, det visar sig. Men lite händig lär man väl kunna vara i alla fall, eller? Men jag vet inte om jag har sagt det i badrummet, men den här väggen ska tas bort. Den här väggen ska jag ta bort, så jag ska bara ha den här. Men jag ska flytta in, det är så tight här liksom, vi har fått det. Så jag ska flytta in väggen. Som ni ser, det är en liten bit i brunnen. Så man kan flytta in väggen, vi har mätt, till 13 cm. Så den här ska in 13 cm, så det blir större yta här. Bort med den här. Så får jag liksom hela den här avrången som en dusch. Så jag får en skitstor dusch. Härifrån, lite smalare, men jävligt lång. Så kan man ha shampoo och balsam och sånt allt här, så ska jag nog plocka bort den här. Så jag kommer faktiskt få en jävligt stor dusch. Och toan, jag älskar toaletten, jag tycker den är skitfräsch. Vi ska byta ut fläkten också, för den där är skitful, så jag ska ha en ny fläkt i toan. Men annars är hela toan klar. Och vardagsrummet, ja, vi ska bara lägga golv. Vi har målat här också. Överallt. Så nu ska vi... Nu ska jag fortsätta, jag lägger lite golv. Utan farsans hjälp. Hur kommer det här gå? Ingen aning. Och innan, gå jättegärna in och följ mig på Instagram. Jag nådde typ 93 000 häromdagen och jag krigar vidare. Jag är jävligt nära 100k på Instagram och det är ganska fett. 100 000 följer på Instagram, så gå jättegärna in och följ mig. Ludse med 2 e. Jättegärna.
Jag vet inte hur länge jag hållit på, men jag är klar. Jag vet inte exakt varifrån jag har lagt, det är väl typ härifrån kanske. Härifrån det här. Och att såga ut de här bitarna, det tog fan en timme alltså. Det är lite stort mellanrum här, mellan väggen och golvet. Men jag har tagit en list för att se, och det är inga problem alls. Det syns verkligen ingenting. Alltså när listen är uppe sen, då kommer det inte synas någonting. Så här är då setuprummet. Och jag är jävligt nöjd. Nu ska jag lägga lite mattor i lilla hallen, för man lägger ju mattor under. Man lägger såna här mattor under golvet. Sen lägger man golvet. Jag vet inte om jag ska börja lägga här, det tror jag farsan får hjälpa till med. Ny dag, nya möjligheter. Som ni såg så är golvet i hallen, eller lilla hallen, också lagt. Farsan håller på just nu lägger golvet i vardagsrummet. Och jag ska, som jag köpte igår, bygga upp två stycken garderober som ska vara inbyggda i väggen som jag rev i förra videon ni såg. Så jag har köpt en meters och en halv meters, för det här är 1,5 meter brett, så jag ska ha två garderober som sitter ihop. Så en blir 1 meter, en blir 1,5 meter. Och hur det här kommer att gå att bygga, det har ingen aning om. Men det visar sig, och det ekar jättemycket för det är tomt i rummet. Fan, ett barn har ju fått där man inte ska gå. Du ska titta hur hålen sitter. För annars får du ena sidan fel, andra fel, eller så får du baken. Men de här ses faktiskt symmetriska ut, ja. Upp och ner. Ja, också. Garderoben på G, några hyllor uppe, men långt ifrån klar, men vi har på hela dagen idag. Så långt vi kommer i garderoben, pappa har lagt mycket golv, hela hallen klar, eller här skulle det vara klinker, men hela här, och en bra bit i vardagsrummet har pappa lagt. Så saker och ting börjar falla på plats, vi knägar vidare imorgon. Jalla grabbar, då kör vi! Ville, nu är det match, brö. Käften, brö. Är du redo, eller? Så ett helvete. Klockan är 04.50. Nej, 04.30, va? Det kan du visa på din telefon. 04.45. Edvin och Ville sover här en natt. De ligger där och sover, grabbarna. Eller de sover inte nu, för vi ska kolla. Logan Paul, Floyd Mayweather. Fy fan vad tråkigt. Okej, Logan överlevde. Inte så mycket roligare än så.